här i Stockholm. Och hon har koreograferat det speciellt till Nathalie. Men Nathalie är inte ensam heller, utan med sig har hon också Semmy Stalhammer. Semmy som inte bara är konsertmästare i Kungliga Hovkapellet, utan också lite av en sång- och dansman faktiskt. Ja, han är en artist med många strängar på sin lyra och han har en sån mångfald av toner eller frenesi i sin musikalitet, eller hur jag nu ska uttrycka. Ni kommer nog snart att förstå vad jag menar. Semmy Stalhammer. Thank you.